Skitsamma. Del två. På grund av säkerhetsskäl, ett elektriskt fel, så stänger nöjesparken en halvtimme tidigare inte. Ingen är i fara på grund av elfelet. Detta är endast en säkerhetsåtgärd. Mot utgången. Alla agenter mot utgången. Det var det. Nu åker jag fast. Varför jagar han dig? För att jag lämnar talangfabriken. Varför åker du inte bara tillbaks? För att det är världens fängelse. Fängelse som alla vill åka till. Ett femstjärnigt hotell skulle jag säga. Du fattar inte vad talangfabriken är för ställe egentligen. Vi måste sticka. Ida, jag måste gömma mig någonstans. Hitta en plats där ingen vet vem jag är. Du kommer på något. Kom igen. Vi lyfter den här båten. Men vart ska vi? Precis dit du vill åka. Där ingen vet vem det är. Så sent. Jag kunde inte komma tidigare. Så hon är inte hemma än. Vad ska vi göra? Tänk om något har hänt. Vi hittar henne. Hon kanske är hos Marietta. Nej, det är hon inte. Jag ringde henne nu och nu är hon också orolig. Vi måste hitta henne. Det brukar vi alltid göra. På platsen för Kaspers försvinnande fanns det en del spår som indikerade att han inte gav sig iväg frivilligt utan blev kidnappad. Han blev troligen drogad. Drogad? Jag skulle göra något sånt. Jag ska göra allt som står i min makt för att hitta min kära son. Jag ber er, min kära publik, mina vänner, att hjälpa mig nu. Det kommer utgå en belöning till den som har någon som helst ledtråd. Du måste hjälpa henne att hitta Kasper. Jag kan inte stanna här. Då kom hitta mig. Då får du bara fortsätta vara en kändis. Det kan inte vara så svårt. Skriva autografer hela dagarna. Jag är fånge där. Verkligen. Varför tror du att de jagar mig? Jag är ett hot för dem. Du, Ida, tack för allt. Du kan åka hem nu. Men jag har inget riktigt hem. Egentligen. Men då har vi något gemensamt. Jarmo och Anna är okej, men de är inte mina riktiga föräldrar. Inte Havala heller.
Då förstår jag varför du rymde. Egentligen så rymde jag på grund av dig. Ja, eller hur? Ingen har någonsin gjort något på grund av mig. Hjälp till. Men Jamina och jag skrev en häktningsorder på dig. Ska du gå och lägga dig? Det tycker jag du också borde göra. Ta en kyrkbänk och en filt. Jag är hungrig. Du är inte den enda. Har du någon plan eller? Lyssnar du? Ida? Jag ska fixa mat åt oss. Men var då? Från snabbköpet där. Vilket snabbköp? Ida. Ida. Vart ska du? Just det. Lita på mig. Hej, hej. Sök i databasen Ida Minsky. Hej, Reine. Morgon. God morgon. Ny sökning i databasen. Ida Minsky. Försvunnen. Rensa. Arkivsökning Helle Hevje. Sluta med det. Fallet Helle. Du behövs det annat. Du ska åka till talangfabriken. Jag lovade att skicka min allra bästa man dit, så... Koncentrera dig på Kasper. Var den där kidnappningen? Vi kan inte äta det här. Varför inte? Det är onyttigt. Vad vill du ha för något då? En frukt- och grönsakssmoothie. En fruktsmoothie, tack! Och du ska föreställa min idol. Kan vi dricka det här? Eller är det för ohälsosamt? Från polisen. Hej. Jarmo Oitinen, poliskommissarie. Trevligt att träffas. Hej, Jarmo. Som leder utredningen. Som du säkert känner till så är det de första 72 timmarna som är de mest kritiska. Vi har i nuläget bara en del grundinformation. Kasper blir kidnappad. Har du fått krav på en lösensumma? Nej. Vi får hoppas att du får den. Det betyder att han lever. Menar du att... Nej, vi menar ingenting. Nej, vi menar bara att vi naturligtvis gör allt vad vi kan för att hitta din son Kasper. Tack. Tack. Men vänta lite. Vart ska vi ta vägen?
Till Fyrtornsön. Jag var där förra sommaren med Jarmo och Anna. Det är ett avlägset ställe dit lyckliga familjer åker och tar kort på varandra. Fick du några bilder? Bilder på den lyckliga familjen? Jo visst. Jarmo och Anna är mina fosterföräldrar. Vi hade det roligt där. Du, varför sa du att du var fång i talangfabriken? Ja, jag har aldrig varit någonstans. Förutom när jag rymt. Åkte du fast eller varför åkte du tillbaka? För att jag var rädd. Och vart skulle jag ta vägen? Jag hade ingen som du, Duina. Men hur ska vi komma till Ann? Med den där färjan. Köp dig en barnbiljett. Här. Jag kan inte baka så här. Tänk om någon känner igen mig. Det gör de inte. Ta på dig den här. Och om de frågar något så säger du att du är fågelskådare. Okej, vi ses. Tjena. Hej. Hej. Fyrtornsön. En barnbiljett? Ja. Ska du titta på fåglarna eller? Ja, det ska jag. Ida. Ida. Ida, hur kom du på båten? Jag skulle inte klara mig utan dig. Jag är glad att inte ramla i vattnet. Hur lång tid tar det? Kanske en timme eller så. Här. Okej. Okay. Jag tror jag behöver den där flaskan. Tack. Vi ses där. Okej. Okay. Hej då. Hej då. Titta på det här. Jag hittade ett par båttjuvar. Inte det Ida? Nej, det är inte hon. Hon bor hos några kompisar över helgen. Ah, okej. Okay. Ja, det är bra att hon har kompisar. Vill du ha en kopp kaffe? Ja, varför inte? Nå? Har ni några ledtrådar? Inte riktigt. Ja, vi har inget att gå på än, faktiskt. Jag stannar till här ikväll igen så du kan åka hem. Det behöver du inte. Min pappa hämtar mig med sin båt. Är du säker? Ja, tack. Du! Lycka till! Ida. Ida. Ida! Här! Otroligt. Jag trodde att den stannade kvar på båten. Bra gjort. Kom hit, mina kära barn. Det räcker för idag. Som ni vet är mamma väldigt ledsen just nu. De har inte hittat Kasper ännu, så därför frågar jag er. Vet ni någonting om det här som jag inte vet och som jag borde få veta? Emina? Nej. Elena? Gjorde eller sa Kasper någonting särskilt igår?
Den som pratar får en belöning. Allan, vad tänker du på? Säg något. Jag tror jag såg något. Vadå? Jag är inte säker. Men jag tror det. Tyst. Ja? Jag tror att Kasper smet ut och stack iväg. Jag tror det bara. Kanske. Det kan ju inte vara möjligt att Kasper blir kidnappad. Ni kommer alla få belöningen jag pratar om. Då så. Det räcker för idag nu. Ut med er flickor och pojkar. Se så, se så. Och vad gäller er? Er lektion fortsätter. Fortsätter och fortsätter. Ställ upp er på led. Ida, är du hungrig? Vill du ha lite sjögräs? Nej, men jag vill nog ha en frukt- och grönsaksmoothie. Allsas! Bra. Borgon. Igen. Borgon. Och igen. Gång. Okej, fortsätt. Även om det här var min sista dag, skulle jag ändå vara lycklig. Men det är det inte. Nej. Men ingen skulle sakna mig ändå. Säg killen som har typ en miljon fans. Men ingen skulle sakna mig. Ingen. Jaså, ingen. Jag skulle sakna dig. I alla fall så här. Eller, okej, så här mycket. Och sen så böjer ni på benen lite. Anna, telefonen. Ursäkta? Din telefon ringer. Åh, ja, min telefon ringer. Oj då, ni kan börja boxas under vattnet så länge. Se till att få upp pulsen lite. Jag måste ta det här samtalet, okej? Svara. Jag är på jobbet. Jag såg Ida på en bild från en övervakningskamera. Hon stal en båt och åkte till en ö med någon kille. Åh nej, det betyder att hon har rymt. Det är helt och hållet mitt fel. Ja, jag ska nog hitta henne. Om de ringer från jobbet så är jag och letar efter Kasper. Varför då? För att det är det jag borde göra. Jag leder utredningen. Varför då? Kan du inte säga att din egen dotter är viktigare för dig? Du får leta efter Kasper i morgon. Jag hinner inte prata. Laga något gott ikväll. Jag ringer dig sen. Avsluta samtal. Okej, hej då. Byt rörelse snart, annars slår jag till honom. Okej, vi fortsätter med rotationer. Så sträck upp armarna mot taket. Thank you.
Röstmeddelande, Anna. Jag tror nog jag vet vad vårt försvunna lamm är nu. Det kommer ta ett tag att få hem henne igen. Jag kommer inte att kunna nås. Puss, puss. Avsluta. Hur kommer man dit? Inte med tunnelbanan. Man kan ta tunnelbanan, men jag brukar komma dit genom vassen. Tror du verkligen att jag kan komma in i dina drömmar? Ja, du har varit där många gånger. Inte vad jag kommer ihåg. Det känns inte som i verkliga livet. Det är som att det inte finns några gränser. Driver du med mig? Nej. Du kan väl prova i alla fall. Ta mina händer. Men, vad ska vi? Kom när jag ropar på dig. Drömmen. Det här är galet. Drömmen. Drömmen. Ida. Är du här någonstans? Kasper. Ida. Jag hör dig, men jag ser dig inte. Vad ser du? Ett bärare. Din röst låter så nära. Här nere. Hur ska jag komma dit ner? Om du är redan här. Bakom mig. Åh. Hur är det möjligt? För att våra drömmar kan vi göra precis vad vi vill. Ida! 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 Hur är det möjligt? Vi kanske delar samma undermedvetna. Ja. Jag är hungrig nu. Du är alltid hungrig. Du, jag vet vad vi kan äta. Fyrvaktaren har en stuga. Ida! Vänta lite. Vem är det? Det är Jarmo. Vänta här. Hej! Vad gör du här? Vad gör jag här? Jag kommer för att hämta dig. Anna och jag har varit väldigt oroliga. Du är Kasper. Hej. Ida. Ida, säg inte att du har något med Kaspers kidnappning att göra. Jarmo, lugna dig nu. Men vet du inte att alla letar efter honom? Om du har något med kidnappning att göra kommer du att hamna på ungdomsvårdsskola igen. Stanna! Strunt samma! Stanna, båda två! Ida! Kasper! Lägg av! Kasper! Kasper, vänta! Det är okej, stanna nu! Om du skrämmer bort honom eller anmäler honom så förlorar du mig. Okej. Jag vill bara att du lyssnar på mig. Och lita på mig. Ja, men jag är ansvarig för Kaspers försvinnande. Jaså? Men du,
Du måste ge honom en chans. Du måste lyssna på hans historia och avgöra vem som har rätt. Jag förlorar mitt jobb om jag gömmer Kasper utan anledning. Lovar du? Lova att du inte åker fast. Jag ska försöka. Kasper, hoppa fram i fören. Ner på golvet. Ida, ta den här. Täck över Kasper med den. Hej, Apo. Hej på dig. Hur går det med sökandet? Det är precis som att vara med i en actionfilm. Fast det är ju inte direkt någon action här. Ja, vi har hämtat lite grejer i stugan. Vill du kolla? Nej, kör bara. Men du, hälsa hem till frugan nu, snäll. Samma. Del 2. På grund av säkerhetsskäl, ett elektriskt fel, så stänger nöjesparken en halvtimme tidigare inför. Ingen är i fara på grund av elfelet. Detta är endast en säkerhetsåtgärd. Sig. Mot utgången. Här agenten mot utgången. Det var det. Nu åker jag fast. Varför jagar de dig? För att jag lämnar talangfabriken. Varför åker du inte bara tillbaks? För att det är världens fängelse. Fängelse som alla vill till. Ett femstjärnigt hotell skulle jag säga. Du fattar inte vad talangfabriken är för ställe egentligen. Vi måste sticka. Ida.
Du, Ida. Jag måste gömma mig någonstans. Hitta en plats där ingen vet vem jag är. Du kommer på något. Kom igen. Vi lyfter den här båten. Men vart ska vi? Precis dit du vill åka. Där ingen vet vem det är. Så sent. Jag kunde inte komma tidigare. Så hon är inte hemma än. Vad ska vi göra? Tänk om något har hänt. Vi hittar henne. Hon kanske är hos Marietta. Nej, det är hon inte. Jag ringde henne nu och nu är hon också orolig. Vi måste hitta henne. Det brukar vi alltid göra. På platsen för Kaspers försvinnande fanns det en del spår som indikerade att han inte gav sig iväg frivilligt utan blev kidnappad. Han blev troligen drogad. Drogad? Jag skulle göra något sånt. Jag ska göra allt som står i min makt för att hitta min kära son. Jag ber er, min kära publik, mina vänner, att hjälpa mig nu. Det kommer utgå en belöning till den som har någon som helst ledtråd. Du måste hjälpa henne att hitta Kasper. Jag kan inte stanna här. Då kom hitta mig. Då får du bara fortsätta vara en kändis. Det kan inte vara så svårt. Skriva autografer hela dagarna. Jag är en fånge där. Verkligen. Varför tror du att de jagar mig? Jag är ett hot för dem. Du, Ida, tack för allt. Du kan åka hem nu. Men jag har inget riktigt hem. Egentligen. Men då har vi något gemensamt. Jarmo och Anna är okej, men de är inte mina riktiga föräldrar. Inte Havala heller. Då förstår jag varför du rymde. Egentligen så rymde jag på grund av dig. Ja, eller hur? Ingen har någonsin gjort något på grund av mig. Hjälp till. Men... Jamina och jag skrev en häktningsorder på dig. Ska du gå och lägga dig? Det tycker jag du också borde göra. Ta en kyrkbänk och en filt. Jag är hungrig. Du är inte den enda. Har du någon plan eller? Lyssnar du? Ida? Jag ska fixa mat åt oss. Men var då? Från snabbköpet där. Vilket snabbköp? Ida, vart ska du? Just det, lita på mig. Hej, hej. Hej. Sök i databasen Ida Minsky. Ny sökning i databasen. Ida Minsky. Försvunnen. Rensa. Arkivsökning Helle Hevje. Sluta med det. Fallet Helle. Du behövs det annat. Du ska åka till talangfabriken. Jag lovade att
Skicka min allra bästa man dit, så koncentrera dig på Kasper. Och den där kidnappningen. Vi kan inte äta det här. Varför inte? Det är onyttigt. Vad vill du ha för något då? En frukt- och grönsakssmoothie. En fruktsmoothie, tack! Och du ska föreställa min idol. Kan vi dricka det här? Eller är det för ohälsosamt? Vi är från polisen. Hej. Jarmo Oitinen, poliskommissarie. Trevligt att träffas. Hej, Jarmo. Som leder utredningen. Som du säkert känner till så är det de första 72 timmarna som är de mest kritiska. Vi har i nuläget bara en del grundinformation. Kasper blir kidnappad. Har du fått krav på en lösensumma? Nej. Vi får hoppas att du får den. Det betyder att han lever. Menar du att... Nej, vi menar ingenting. Nej, vi menar bara att vi naturligtvis gör allt vad vi kan för att hitta din son Kasper. Tack. Tack. Men vänta lite. Vart ska vi ta vägen? Till Fyrtornsjön. Jag var där förra sommaren med Jarmo och Anna. Det är ett avlägset ställe dit lyckliga familjer åker och tar kort på varandra. Fick du några bilder? Bilder på den lyckliga familjen? Jo visst. Jarmo och Anna är mina fosterföräldrar. Vi hade det roligt där. Du, varför sa du att du var fånge i talangfabriken? Ja, jag har aldrig varit någonstans. Förutom när jag rymt. Åkte du fast, eller varför åkte du tillbaka? För att jag var rädd. Och vart skulle jag ta vägen? Jag hade ingen som du, Duina. Men hur ska vi komma till Ann? Med den där färjan. Köp dig en barnbiljett. Här. Jag kan inte baka så här. Tänk om någon känner igen mig. Det gör de inte. Ta på dig den här. Och om de frågar något så säger du att du är fågelskådare. Okej, vi ses. En barnbiljett. Ja. Ska du titta på fåglarna eller? Ja, det ska jag. Ida. Ida. Ida, hur kom du på båten? Jag skulle inte klara mig utan dig. Jag är glad att inte ramla i vattnet. Hur lång tid tar det? Kanske en timme eller så. Här. Okej.
Jag tror jag behöver den där flaskan. Tack. Vi ses där. Okej. Hej då. Hej då. Titta på det här. Jag hittade ett par båttjuvar. Inte det Ida? Nej, det är inte hon. Hon bor hos några kompisar över helgen. Ah, okej. Okay. Ja, det är bra att hon har kompisar. Vill du ha en kopp kaffe? Ja, varför inte? No. Har ni några ledtrådar? Inte riktigt. Ja, vi har inget att gå på än, faktiskt. Jag stannar till här ikväll igen så du kan åka hem. Det behöver du inte. Min pappa hämtar mig med sin båt. Är du säker? Ja, tack. Du! Lycka till! Ida. Ida. Ida! Här! Otroligt. Jag trodde att den stannade kvar på båten. Bra gjort. Kom hit, mina kära barn. Det räcker för idag. Som ni vet är mamma väldigt ledsen just nu. De har inte hittat Kasper ännu, så därför frågar jag er. Vet ni någonting om det här som jag inte vet och som jag borde få veta? Emina? Nej. Elena? Gjorde eller sa Kasper någonting särskilt igår? Den som pratar får en belöning. Allan, vad tänker du på? Säg något. Jag tror jag såg något. Vadå? Jag är inte säker. Men jag tror det. Tyst. Ja? Jag tror att Kasper smet ut och stack iväg. Jag tror det bara. Kanske. Det kan ju inte vara möjligt att Kasper blir kidnappad. Ni kommer alla få belöningen jag pratar om. Då så. Det räcker för idag nu. Ut med er flickor och pojkar. Se så, se så. Och vad gäller er? Er lektion fortsätter. Fortsätter och fortsätter. Ställ upp er på led. Ida, är du hungrig? Vill du ha lite sjögräs? Nej, men jag vill nog ha en frukt- och grönsaksmoothie. Alsas! Bra. Borgon. Igen. Borgon. Och igen. Bourgogne. Okej, fortsätt. Thank you.
Även om det här var min sista dag, skulle jag ändå vara lycklig. Men det är det inte. Nej. Men ingen skulle sakna mig ändå. Säg killen som har typ en miljon fans. Men ingen skulle sakna mig. Ingen. Jaså, ingen. Jag skulle sakna dig. I alla fall så här. Eller, okej, så här mycket. Och sen så böjer ni på benen lite. Anna, telefonen. Ursäkta? Din telefon ringer. Åh, ja, min telefon ringer. Oj då, ni kan börja boxas under vattnet så länge. Se till att få upp pulsen lite. Jag måste ta det här samtalet, okej? Svara. Jag är på jobbet. Jag såg Ida på en bild från en övervakningskamera. Hon stal en båt och åkte till en ö med någon kille. Åh nej, det betyder att hon har rymt. Det är helt och hållet mitt fel. Ja, jag ska nog hitta henne. Om de ringer från jobbet så är jag och letar efter Kasper. Varför då? För att det är det jag borde göra. Jag leder utredningen. Varför då? Kan du inte säga att din egen dotter är viktigare för dig? Du får leta efter Kasper i morgon. Jag hinner inte prata. Laga något gott ikväll. Jag ringer dig sen. Avsluta samtal. Okej, hej då. Byt rörelse snart. Annars slår jag till honom. Okej, vi fortsätter med rotationer. Så sträck upp armarna mot taket. Röstmeddelande, Anna. Jag tror nog jag vet vad vårt försvunna lamm är nu. Det kommer ta ett tag att få hem henne igen. Jag kommer inte att kunna nås. Puss, puss. Avsluta. Hur kommer man dit? Inte med tunnelbanan. Man kan ta tunnelbanan, men jag brukar komma dit genom vassen. Tror du verkligen att jag kan komma in i dina drömmar? Ja. Du har varit där många gånger. Inte vad jag kommer ihåg. Det känns inte som i verkliga livet. Det är som att det inte finns några gränser. Driver du med mig? Nej. Du kan väl prova i alla fall. Ta mina händer. Men vad ska vi? Kom när jag ropar på dig. Mm. Drömmen. Det här är galet. Drömmen. Drömmen. Ida. Är du här någonstans? Kasper. Ida. Jag hör dig men jag ser dig inte. Vad ser du? Din röst är så nära. Här nere. Hur ska jag komma dit ner? Om du är redan här. Bakom mig. Åh, hur är det möjligt? För att våra drömmar kan vi göra precis vad vi vill.
Ida. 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 Hur är det möjligt? Vi kanske delar samma undermedvetna. Ja. Jag är hungrig nu. Du är alltid hungrig. Du, jag vet vad vi kan äta. Fyrvaktaren har en stuga. Ida! Vänta lite. Vem är det? Det är Jarmo. Vänta här. Hej! Vad gör du här? Vad gör jag här? Jag kommer för att hämta dig. Anna och jag har varit väldigt oroliga. Du är Kasper. Hej. Ida. Ida, säg inte att du har något med Kaspers kidnappning att göra. Jarmo, lugna dig nu. Men vet du inte att alla letar efter honom? Om du har något med kidnappning att göra, kommer du att hamna på ungdomsvårdsskola igen. Stanna! Strunt samma! Stanna, båda två! Ida! Kasper! Lägg av! Kasper! Kasper, vänta! Det är okej, stanna nu! Om du skrämmer bort honom eller anmäler honom så förlorar du mig. Okej. Jag vill bara att du lyssnar på mig. Och lita på mig. Ja, men jag är ansvarig för Kaspers försvinnande. Jaså? Men du måste ge honom en chans. Du måste lyssna på hans historia och avgöra vem som har rätt. Jag förlorar mitt jobb om jag gömmer Kasper utan anledning. Lovar du? Lova att du inte åker fast. Jag ska försöka. Kasper, hoppa fram i fören. Ner på golvet. Ida, ta den här. Täck över Kasper med den. Hej, Apo. Hej på dig. Hur går det med sökandet? Det är precis som att vara med i en actionfilm. Fast det är ju inte direkt någon action här. Ja, vi har hämtat lite grejer i stugan. Vill du kolla? Nej, kör bara. Men du, hälsa hem till frugan nu snäll.